Jag hade ju inte riktigt velat ha min bil sen. De är sponsrade av Monster, de har det med dig. Nej, ja, nej. Det är klart, så kör oss i en räck. Nej, nej! Pad, eller vad fan är man då? Ja, det här blir... Det är som att jag har fått hjälp med att säga bye, men inte fick.